3825 eller 3826. Funktionen f av x är lika med x upphöjt till 3. Subtraherar med a x upphöjt till 2. Har ett extremvärde för x är lika med negativ 2. Bestäm a. Avgör om det är ett maximi eller minimivärde. Ska vi titta. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Subtraherar med a x upphöjt till 2. Så får vi f' av x är lika med 3x upphöjt till 2. Subtraherar med 18x. Nej, 18x. Precis. Och då om vi har 3x. Nej, det är a. Förlåt. Det var inte 9. Vad tänker jag på? Okej. Sorry. Minus a. Så har vi 2ax här nu då. Så har vi 3x upphöjt till 2. Så tar vi med 2ax. Om vi faktoriserar så har vi 3x och x. Här är det negativ 2a och x. Så har vi x och sen vi har 3x. Så tar vi med 2a. Är lika med 0 där då. Är lika med 0. Så det första är x är lika med 0. Och den andra är 3x. Så tar vi med 2a. Är lika med 0. Och där har vi båda led med 2a. Så har vi 3x. Men x är det. X är det. Negativ 2. Multiplicera med negativ 2. Är lika med 2a. Så har vi negativ 6. Är lika med 2a. Dividera med 2. Dividera med 2. Så har vi a. Är lika med negativ 3. Så min funktion nu, min funktion, den vill inte. F av x är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med negativ 3, x upphöjt till 2. Så får jag f av x är lika med x upphöjt till 3, och därmed 6x upphöjt till 2. Nej. Det var skvarande. Att det är med 3. Så min f' av x. Om jag ska derivera den så har jag 3x upphöjt till 2. Att det är med 6x. 6x bara. Nu ska vi ta våran tabell nu då. F av x. Vi skulle titta om det är. Om det är maximi eller minimi i negativ 2. Så har vi här 0 och 0. Så om vi har f' av negativ 3 till exempel. Där före negativ 2. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 3. Upphöjt till 2. Och därmed 6 multiplicerar med negativ 3. Så har vi 3 multiplicerar med 9. Så tar jag med 18. Då är det större än 0. Det är plus där. Och sen skulle vi prova också mellan negativ 2 och 0. Kan vi väl prova f' av negativ 1. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Och därmed 6 multiplicerar med negativ 1. Så har vi, den här är positiv, den här är negativ. Det måste vara mindre än 0. Så har vi negativ där. Och efter 0 då kan vi väl prova f' med det, inte f. Så har vi 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2 och därmed 6 multiplicerar med 1. Så har vi att allting där är positiv så det ska vara större än 0. Då ser det ut så här och då så där och ser ut så där igen. Så den här är maximi. Så har vi f av negativ 2. Vi kan använda den här nu då. Funktion som vi har. Så negativ 2 upphöjt till 3. Parentes först där. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 2. Så har vi negativ 8. Och därmed 3 multiplicerar med 4. Så har vi negativ 8. Och därmed 4
Med 12 är det är 4. Så vår maximi punkt maximi nej maximimi har jag skrivit där nu. Maximi punkt är negativ 2 och 4.